Hallå, hallå. Hej. Vad gör du här idag? Jag spelar in trummor till din skiva. Ja, yeah. Trevligt. Med ett disco-sound. Mm. Berätta mer, vad har du för kit? Då är det en kagge som ni har sett många gånger på den här kanalen. Det är en Ludwig från 65 kanske. Och så är det en Starvirvel från 70-talet någon gång som vi nog knappt har spelat in någonsin tidigare. Otto har ju suttit här och liksom riggat det här själv. Så han... Vem är Otto? Så han har valt den här fina virven. Den låter jävligt kul. Och så är det golvpukan från Ludwig-kittet också. 16 tum. Hi-hat-symboler i ett par gamla Sidian-lock. Och sen är det inget mer. Så är slut på kit. Just det. Vad har han gjort med rummet då? Han har ställt upp lite gobos runt om för att döda så mycket som möjligt i det här redan väldigt döda rummet. Och så har han lagt sin sovsäck över kaggen för att minska läcket. Just det. Smart. Yes. Och sen har han ställt upp mickar på det här kitet. Eller vi kanske, du har gjort något med sejan säkert. Eller är det den klassiska lappen? Ja, inte bara det. Det är en klassisk lapp under sejan. Eller över sejan. Ska vi kolla? Och sen även en gaffabit. Ja. Så den är ju ganska död. Det ser ut som det låter ungefär. Ja. Ja. Ja, och sen så har du då satt mikrofoner på det här. Yes. Och under sovsäcken så hittar vi en D20 och en Röde. Har du några speciella tankar bakom de valen och de placeringarna? Först och främst är ju baskaggen ganska dämpad med tyg av olika slag. Sen så är D20 ganska nära slagskinnet och drar upp ganska mycket attack. Medan röden då sitter lite längre ifrån och tar upp botten. Gött. Och sen på virven så har vi något av en klassiker. En 57a. Över. Mm. Och under har vi en C12 VR. Yes. Det är väl, ja. Det är väl inte förklaras. Nej. Hi-hatten är en MD421. Som är fint fasttejpad där. Och golvpukan har fått en Fly 47. Och överhänget är en väldigt låg Coles som har, ser ut att ha lite ett försök till hi-hat-utsläckning där. Är det rätt? Jajamän, bra gissat. Mm. Tack, tack, tack. Och sist men inte minst så har vi en MD21 rakt in i mitt knä här. Som för att fånga upp knäskålens skvalp när jag spelar på kaggen. En maracas. Ja. Yeah. Och det är väl allt. Det är inga rumsmickar idag, har jag hört. Nej. Men däremot så händer det säkert ganska mycket i spakar och rattar, om jag känner otorätt. Så nu går vi dit. Ja, god dag. Det är faktiskt inte så mycket grejer som händer i ljudkedjan den här gången. För att vi inte vill komprimera sönder utan ha kvar punch och sånt. Men vi har lite olika preamps på olika mickar. Baskäggens D20 kommer in på en LA610. Vidare till bordet med lite EQ, vidare till band. Sen har vi en Röde, det är lite samma grej där, på en annan LA610. Virvelmikrofonerna och hi-hat och puka går alla rakt in i bordets preamps. EQs lite, vidare till band. Och sen har vi överhänget då, som... en Coles 4038 som går in i Red 47 och den går vidare till en Pultec EQ som drar upp ganska mycket topp. Vidare till bordet som vanligt, vidare till band som vanligt. Vad har vi mer? Midkit. Mm. Den går också bara in i bordet och EQs lite och in på band. Och sen är det lite varierad grad av distorsion på band, men överlag ganska cleant för att inte mosade då, behålla punchen. Det är nog... ungefär, jo, nej, just det. Överhänget går också igenom en sån gammal Shure
filter-EQ som drar bort lite botten och topp och skojar till det lite. Fräckt. Det är även lite distorsion i den faktiskt. Mm. Men det är nog allt. Vill vi höra lite trummor nu? Ja. Då kör vi.